Nu har vi varit på DreamHack ett tag. Nu ska vi äntligen in i hotellrummet. Fina 302. Då låser upp här. Blup, blup. See the fanciness. Det är jävligt stort. Det finns två sängar. En, två separata sängar. Jag har en tv också. Sitter på. Den är minst 32 timmar. Skulle jag nog säga. 32 timmar? Så stort? Ja, jo, kan jag nog sträcka mig till. Ja. Det är ett hotellrum alltså, inte ett vandrarhem. Notera. Ett riktigt hotellrum. Det här är också väldigt fint. Så har vi badrummet. Det är extremt stort, kan vi säga. Det här är det bästa hotellrummet vi har på. Och det bästa är att... Här har vi en dusch. Så det är halv Taiwan, det är halv insyn. Men så kan... känns lite vågad kan en... Vi kan titta på varandra i gummuggen, vilket vi inte ska göra, men vi kan. Möjligheten finns där, så att säga. Ja, jag tror jag vill ha ett eget hotellrum. Ja, vi skulle ta två hotellrum. Ja. Och det där ser ut att vara väldigt fint ventilation. Ja. Vi har en fin utsikt i alla fall. Vi har en... Parkering. Bensinmack. Och massa julgranar där borta, det är mysigt. Ska jag sitta och kolla på innan jag går och lägger mig sen. Mm. En mack där nere. Åh, det är det. Typ hotellrummet. That's it. That's shit. Våra fina sängar. Som tur var, är det två av dem. Vi kan ju imorgon, vad händer då? Det blir svekträff. Fanzone. 11.30. Kom dit. Fanzone, ja. Lobby Syd. Ja. Precis. Får ni pins. Massa pins. Ja. Såna här. Till alla. Pins. Vi har ett antal hundra, så det bara komma. Det blir bra. Vi ses imorgon och så ska jag och Kenneth mysa i vårt väldigt stora hotellrum.